Nej, tack till tjejer som är lydiga ikväll. Så ger du mig klamydia, för jag ska supa mig till dum-dum-dum och få en bad bitch inne på mitt rum-rum-rum. Jag vill inte veta hur du hittade mig. Det enda som jag vill är att du smittar mig. Behöver ingen kodis, jag vill känna effekt. För smittskyddsenheten, ja de ringer direkt. För jag vill känna på infektionen du ger. Och jag vill klämma från brösten till ben. För det ska hända ett och annat i natt. Vi är som tvätten du och jag, den är smutsig som sagt. Nej, tack till tjejer som är lydiga ikväll. Så ger du mig klamydia, för jag ska supa mig till dum-dum-dum och få en bad bitch inne på mitt rum-rum-rum. Ja tjena, det är från smittskyddsenheten. Du har fått klamydia. Jag vill inte veta hur du hittade mig. Det enda som jag vill är att du smittar mig. Behöver ingen kodis, jag vill känna effekt. För smittskyddsenheten, ja de ringer direkt. För jag vill känna på infektionen du ger. Och jag vill klämma från brösten till ben. För det ska hända ett och annat i natt. Vi är som tvätten du och jag, den är smutsig som sagt. Nej, tack till tjejer som är lydiga ikväll. Så ger du mig klamydia, för jag ska supa mig till dum-dum-dum och få en bad bitch inne på mitt rum-rum-rum. Ja tjena, det är från smittskyddsenheten.